Majoriteten av plastavfallet i havet kommer från land. Större plastskräp, till exempel förpackningar eller olika engångsartiklar, med tiden kan brytas ner med hjälp av väder och vind till mikroplaster som orsakar negativa miljöeffekter i och med att det tas upp i näringskedjan. Till exempel så kan djur missta plast från att vara mat och helt enkelt få plasten i sig. Och det förstår ju vem som helst att det är problematiskt. Sen kan plast innehålla farliga ämnen som kan då gå via djur vidare upp i näringskedjan, vilket naturligtvis inte är bra. För att minska läckaget av plast så tror jag först och främst att man behöver tänka till när plastprodukter designas och utformas så att de verkligen är anpassade för att enkelt kunna återanvändas och materialåtervinnas. Sen behöver de sekundära marknaderna för återvunnet material stimuleras och gynnas. Men insamlings- och återvinningssystemen behöver bli mer lättillgängliga och enklare att använda för konsumenter. Mer resurser behöver tilldelas nedskräpningsfrågan för att verkligen hindra att plastet hamnar i havet i slutändan.